Hej och välkomna, nu ska vi ta oss en liten titt på Skara. Och i bakgrunden ser vi ett av tornen på domkyrkan. Och här framme till vänster ser vi ruinerna av Sankt Nikolaj församlingskyrka. Det fanns ett flertal församlingskyrkor runt om i Skara i närheten av domkyrkan under 1100-1200-talet. Men numera är de borta. Och här har vi då Skara domkyrka i all sin prakt. Den är anor ända sedan 1000-talet. Och nu är det en tur runt omkring kyrkan. Thank you.
Och här har vi en sten som visar lite grann om Skaras historia, om vem som var kung vid vissa tillfällen och vem som var biskop. Jag är tur återigen och stöta på en liten matmarknad med lokala producenter. Tack för att ni tittat. Prenumerera gärna och dela filmen, så ses vi nästa gång. Hej!